Ja, kära vänner, den här fryntlige och gode och glade mannen, han behöver väl egentligen inte någon närmare presentation. Kjell Wigren, välkommen. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är faktiskt så här att folk har ringt och skrivit till mig och frågat. Kjell Wigren, den ser man bara skymta till ibland i rutan. Han springer omkring och sjunger lite allsång och sen är han lite här och där. Kan inte han få vara med lite mer? Vad gör han egentligen? Ja, vad gör du egentligen? Ja, jag är musikaliskt ansvarig kan man väl säga. Jag är lite springpojke. Jag söker reda på tonarter, jag letar lite allsång. Jag repeterar med Lindqvistarna, repeterar med artister. Spelar lite gitarr och lite banjo. Och, ja, det är en hel del som du märker. Nu är det så här att nu ska Kjell Wigren sjunga för oss. För det har man nämligen bett att han ska få göra. Och då ska det bli någonting som heter... Min sann. Nej, den heter Spåvals. Ja, det gör det. Ja, när man stegar ombord så vill man veta ett ord om det öden som vänta och vinka. Och därför spår man sig först för att stilla sin törst. Och jag tror på det utan att blinka. Så en kväll satt jag i Tokyo hos en käring vid ett bord. Hon tog fram en kortlek, la stjärna och sa: är det några särskilt min herre vill ha? Eran far har köpt en Kokio och förstört sin nya Ford. Och så finns här dödsfall på grund av slarv. Det betyder 4-5 tusen i arv. Men det är livat ändå, för hur man än håller på. Så nu är jäntorna kring en minst 2 och 2. Det måtte vara något visst, jag tackar tusan för sist. Man är väl svensk, så det kan förslå. Ja, men det är livat ändå, för hur man än håller på. Så nu är jäntorna kring en minst 2 och 2. Det måtte vara något visst, jag tackar tusan för sist. Man är väl svensk, så det kan förslå.